Så, då är Melodifestivalen igång här, Anna Bergendahl. Ja. 2010 var det med senaste Melodifestivalen. Mm. Årerna går, vad har du gjort under tiden? Jag har släppt ganska mycket musik i Sverige och i USA. Och sen har jag pluggat till läkare, jag är halvvägs nu. Så att om du inte går vägen med musiken så har du läkarkarriären på gång? Ja, precis. Vad gjorde du i USA då? Jag skrev och spelade in en platta med en producent som heter Larry Klein. Och sen fick jag turnera lite där och det var ju helt fantastiskt. Hur har den här låten kommit till då? Ashes to Ashes? Ja, Thomas Gesson och Bobby Ljunggren hade en låtidé, en melodi som de spelade för mig. Och sen skrev jag text, största delen av texten tillsammans med Gesson. Och det blev väldigt bra tyckte vi, så vi skickade in den och sen kom vi med och så nu är vi här. Det är ju viktigt med en bra låt, men det är så mycket runt omkring. Jag brukar lyssna först på låtarna utan att se någonting och sen bara ljudet och sen allting tillsammans. Mm. Det är så mycket dansande och uppträdande och olika kläder. Hur ser du på helheten med det där? Ja, det är ju viktigt med helheten och det räcker ju inte med en bra låt, utan man måste ju gå igenom rutan som man säger och beröra, och det kan man ju inte fejka, utan man måste känna att man vill beröra och att man har någonting att säga. Det tror jag tittarna ser. Hur tror du det kommer att utvecklas här med dig under den här tävlingen då och din låt? Vilket kommer att utveckla sig? Alltså, kommer du utvecklas som musiker? Ja. Alltså jag utvecklas ju som artist i alla fall. Det här är ju väldigt bra träning. Det var länge sedan jag gjorde så här många intervjuer. Det var så? Ja. Välkommen tillbaka. Ja, tack. Ja, jag lyckas. Ska det vara bra. Stort tack. Tack. Hej. Hej. No, it is not.